Nummer tre, enkelt och intuitivt. Vi har ett litet svenskt företag som gjort sig bra business på byggbeskrivningar som är enkla och intuitiva. IKEA. De väldigt tidigt i sin utveckling hittade någon slags superkraft där. De jobbar ju väldigt aktivt. Det är ingen slump att de kan skicka ut i stort sett identiska bygganvisningar för sina produkter över hela världen. Så enkelt och intuitivt.